Jag ska fortälla så många vitser jag klarar på ett minut. Det var en gång svensken, norrmannen och dansken. Jag skulle se om de kunde köra över en spegel utan att punktera. Då körde dansken, han punkterade. Då körde svensken, han punkterade. Då körde norrmannen, han punkterade inte på han cyklar på trailcykel. Det var en gång skjuta som gick och drog på en kättning runt i byen. Så säger, kommer där en man på mig, så säger han, varför går du och drar på den här kättingen runt i byn, kjuta? Jo, du skjönner det, det är så vanskeligt att sjöva han. Hahaha! Hej! Hej lille vän, vad heter du? Jag heter Tom. Och jag är uppkallt att du är pappas lommebok. Hahaha! Ha ha ha.